Välkomna till en ny video. Jag filmade en video igår. Som jag vet inte om den är uppe än, men ja. Men idag tänkte jag i alla fall göra en house tour. Så att vi börjar med utsidan. Jag kommer bara visa det fram på utsidan utan, så att ni vet. Så här ser framsidan ut. Så där. Så har vi hästen sen. Den kommer ni se om en några sekunder så här. Jag kommer inte filma mig så mycket som ni kanske förstod. Ja, här kommer vi in till hallen. Här har en massa grejer. Och om ni undrar så filmar jag med ett... Ja, ni kommer få se snart vad jag menar. Ja, lite sånt här. Jag filmar med en sån här. Man kan dra upp den ganska långt. Jag vet inte, den här filmar jag med. Men det ska inte ha så hög. Det här räcker inte. Vänta, förlåt att jag krånglar lite här, men den lyssnar inte riktigt på mig. Ja. Vänta, vi gör så här. Så att den blir rak. Så. Ja, nu fortsätter vi. Ja, där var spegeln. Och allt sånt. Här var jackor, tröjor och här. Bla bla bla. Ja. Vänta lite. Ja, så har vi fönster här. Tralala. Studsmatta där. Ha hästhage här. Några hästar i. Ja. Och här har vi stora tv:n. En dammsugare och en soffa. Alltså det här är då vardagsrummet som jag visade nu. Och här uppe är byggställning. Här brukar min katt ligga. Ni kommer att se henne snart. Och nu har jag två katter, men det är bara ena katt som är inne just nu. Och här har vi innehallen. Jag vet inte vad jag ska säga, men ja, en annan hall. Ja. Här har vi något slags förråd. Typ. Jag vet inte vad jag ska kalla det. Ja. Och här inne så kommer vi till badrummet. Och så grejer. Och duschen där inne. Spegeln där. Så är duschen. Där har ni mer jackor. Här är ett sovrum. Fin vägg. Igga att vi inte har bäddat sängen. Vi gör så här. Ja. Och så har jag också en tv. Mina föräldrars rum då. Kommer vi till köket. Ut i köket. Kattens mat. Och lite vatten. Och så har vi fönster där. Klockan där. Så då fick klockan 2 ungefär. Jag har bara filmat i typ 4 minuter nu. Ja. Nu har jag filmat i 4 minuter. Ja, jag glömde visa spegeln här. Så här ser min telefon ut förresten. Det var den här jag hade innan. Den har lite mer sprickor i sig. Ja, men det var inte det jag skulle visa och prata om idag. Vi fortsätter över en trappa. Ja, här har vi min lillebrorsas rum. Här har vi här ute. Det är hon. Jag vet inte om ni ser dem. Ja, lite grejer här. Då Luddes rum. Han har också en tv. Här är en till tv. Den fungerar inte. Och nu var det här. Det var mitt gamla rum. Det är lite stökigt. Jag ser inte visa där just nu.
Men det rummet ska låta få. Och så kommer vi in hit. Det här är då Kalles rum. Min låtsas storebror. Han har också en tv. Säng. Vi har inte bäddat sängen. Ingen här i sängen har gjort det. Och här är då mitt rum. Jag kan inte visa dörren helt. Eller nu. Så. Ja, då går vi in här. Här är då mitt rum. Det är lite mörkt. Men, ja. Lite kläder. Min säng. Där är då Nelly. Vi är så här. Nelly, vakna. Fan, ser ni inte? Ja. Kan vi se en annan bättre spegel? Jag har lite grejer här. Liten byrå där. Stolen. Liten byrå. En byrå där. Lampa. Taklampa. Ja, men... Ja, men då... Det var då... Förlåt för en kort video, men... Ja, det var huset. Men tack för att ni tittade i alla fall. Glöm inte att prenumerera, gilla, kommentera och så. Hejdå!